Ja, och nu ska vi ha så här som ska klättra upp Mount Everest där. Det ser bratt ut. Ja, det är tämligen bratt. Nu ser du kameraten min tre Ringnes som är uppe. Ja. Klättrar i 20 år. Jag började för 3 år sedan. Jag klättrar mycket här i Norge då, men så var en del till Sverige och till Danmark. Danmark, ja, men där är visst mycket högt trä. Ja. Ja, har du artiga upplevelser därifrån? Ifrån Danmark, ja. Ja, just det. Det var en speciellt en tur då. Var uppe i 10 meter högt äppleträ. Ja. Ja. Ja, här är vi en på väg ner. Han var helt på toppen. Yes. Ja, där är du. Kommer in i att svart på boksamman. Ja, men det måste. Det ser du. Var det tungt? Var det tungt? Ja, det är tämligen högt. Ja. Så var högt var du då? Nej, var ett par och 50 meter. Det är högt utav tre, ser du? Ja, jag ser det. Var det bäst för att planta det? Ja. Var det bestfaren ja, som plantade? Ja, han plantade en gång i ja, jag har inte huskar inte någon plantade men nej, det är länge det är bättre ja. Ja, har du några goda råd till han som ska upp här nu? Ja, där är ett par och 20 meter där är en liten vansklighet. Ja väl. För där må du hoppa lite. Ja, är det inte några där uppe där då? Ja, där är ett par krokar och grejer men. Ja. De tror jag reser. Ja då. Så du får ha lycka till. Ja, tack. Så. Ja, tack till dig, Tre Ringnes. Ja, tack själv. Det kom ner. Det var ett fint klättre ja, sprell. Precis. Ja, då får väl du till. Ja. Ja, bönda bra. Åh, jösses, ja, detta gäng bra. Gäng helt på toppen det. Ja, här börjar det hagla med konglar här. Nu välter tre. Jösses, det är en som sagar en del. Åh, herregud, det ser skummelt ut. Oj. Åh, au. Jävla svart det blir då. Satan. Jag är inte så glad. Herregud.